Psst. Kom lite. Det har inte hänt något, va? Nej. Du är säker? Ja. Det var telefon. Polisen. Hallå? Natten mellan den 9 och 10 december. Den här festen. Hur många från ditt jobb säger du var där? 4-5 stycken kanske. Har du namnet på dem? Varför det? Ja, vi måste ju kontrollera att allt stämmer. Att du var där. Det lättaste vore ju om vi tog det där DNA-testet. Då kunde vi strunta i allt det här. Alltså, det vill jag inte. Får vi ta en bild av det då? Varför det? Alltså, vi kan göra en fotokonfrontation med de här kvinnorna. Det känns onödigt. Onödigt? Ja. Men då vill jag ha namnet på de här som var tillsammans med den här kvällen. Nu har inte jag numret till dem. Det behövs inte.